Hallå gänget! Emil är sjuk idag. Ni vet hur det är. Ryssland kommer och biter tag överallt och gör alla sjuka på vintern. Så vilka symptom är det du har egentligen nu då? Ja, hosta. Tät i näsan. Nyser. Ont i halsen. Allmänt matt liksom. Det låter inget bra detta. Det vi tänkte kolla idag är, kan man bota en sån här förkylning som ni alla kommer åka på? Forskarna vet ingenting. Det finns inga mediciner som hjälper. Men det finns huskurer. Nu står vi utanför Hemköp, nu ska vi handla alla ingredienserna som vi behöver. Häng på! En, två, och lilla vikivire. Man kommer långt på en bra fönsterkrasch. Testa bara, slå på någonting här och se. Först utan ljudeffekt. Och nu med ljudeffekt. Alltid roligare med fönsterkrasch. Nästa sak vi ska ha är ingefära. Men så stor. Här. För det här ser ut som Patrik Sjöstjärna. Valros, vitkål, gammel bus. Vitpeppar ska tydligen vara bra också. En lite rolig grej om vitpeppar som inte alla känner till är att om man vänder den upp och ner så låter det så här. Nu är vi i köket, nu ska vi göra de här huskurorna då. En klassisk huskur om man säger så. Det är varmt vatten som man har i ingefära. Ja just det. Pressat citron och honung. Därför tänker vi så här. Vad händer om vi lägger i ännu mer? Vi tar i halstabletter. Det är bra för halsen. Vitpeppar. Och så gör vi en liten blandning av det och ser om det blir bra i halsen. Precis. Så här, ska vi inte mala ner allting först i koppen? Jo. Och sen? Det är kanske bättre. Honung. Vem gillar honung? Det sjuka är, jag känner till tre björnar. Det är Nalle Pu, det är Bamse och det är Björne. Ja. Bamse gillar honung. Pu älskar honung. Björne äter pepparkakor. Nej, bara lite. Först ner med honungen bara, rätt ner. Ja. Hur mycket? Stopp, det räcker. Lite till. Så. Ingefära. Skär man loss en stump så. Bort med skalet. Bort med skalet på dig. Emil, du vill medan Emil. Då tar man ner ingefäran. Det luktar mycket på en gång. Den är stark. Nu har vi honung, vi har ingefära. Nu är det dags för citronen. Om det är bra med pressar så lär det vara ännu bättre med en hel. Snyggt. Nu fick du lite skal med, men jag menar, skal det var så skal det var. Skal det var i psykstuga här så är det bara till upp. Wow! Snyggt! Du är lite så här Norberg. Jamie Oliver. Norberg. Vitpeppar då? Nej. Oh! Så. Ja. Halstablett. Du, den här måste vi göra sönder. Inte så. Det är bra. Jag toppar med lite honung på så att det blir. Mm. Det är sällan man hackar någonting som är blått. Så här göttigt blir det alltså. Otroligt närbild. Åh, vad gott det ser ut. Num, num. Det luktar riktigt illa. Det luktar döden. Så här har vi riggat upp det. Då ska vi se huskur nummer ett. Varm dunder te. Dunder honung te. Skål! Det funkar eller? Det gör faktiskt det. Släpper det alltså? Jag sjunger som en äktergal. Nej. I alla fall så blev det lite bättre. Citron och ingefäran och allting gjorde susen. Nästa sak som vi ska bota är din otrevliga snuva. Ni vet hur det rinner och får aldrig stopp på det. Man nyser och snörvlar. Nu är det så att vi har läst någonstans att tänk dig själv med den här. Det är bra att ha vitlök i öronen. Det ska tydligen bota det mesta. Då ska man ta en klyfta. Fint. Varsin klyfta då. Vi kör en med och en utan. Ja, vi testar. Så är man på säkra sidan. Precis. Ska jag stoppa in mig? Ja, det får jag. Det är, man kan ju lukta gammal bolognese. Gammal italiensk restaurang. Vem ska lukta dig i öronen? Släpper det? Nej, det är vitlök alltså. Nej, men släpper det i kroppen. Blir du frisk? Blir du frisk? Jag känner mig lite kliar. Faktum är att det känns rätt bra i det här örat. Så den som är oskalad, det känns som att det liksom river till och rensar skallen på allt jag någonsin lärt mig. Vad var det du skulle bota med det här? Ja, det var ju snuvan. Den är helt väck. Alla de huskurer som vi gör nu är faktiskt på riktigt. De finns på riktigt. Vi hittar inte på en av dem. För att bota verken. Du känner ju verk det. Då kan man ta en raggsocka, står det. Varm strumpa. Ska vara hackad lök i. Sen ska man lägga den på. Där det verkar. Där det verkar. Vi skriver till verket.
Till det här har vi valt en alldeles vanlig gul lök. Har du strumpan? Ja, nu undrar man kanske hur man ska få en raggsocka varm. Den är varm, den har gått hela vägen hem till, från skolan. Men en strumpa som man tar i garderoben, den är ju kall. Men, jag har lagt strumpan på elementet här. Så den är varm, den är varm. Då är det alltså tanken då, ska hacka löken. Jag börjar hacka, om det är okej. På andra hållet. Så blir det utav det små såna här bitar. Och de ska nu skjuts in i strumpan. Du kommer göra som när man plockar hundbajs. Jag tänkte det också. Så. Så tar jag ett riktigt nappatag om löken. Nappatag. Och så vränger vi. Så. Alltså man, strumpor luktar ju inte så gott i vanliga fall. Nej, det var inte bra. Åh, det var skönt. Det var inte snyggt. Det var skönt. Verkligen är väl. Det här var ett bra tips. Eller ja, det är lite märkligt, men jag tycker faktiskt att det känns väldigt bra. Nu ja. Just det. Den här lottar vi ut. Nej, det är vi inte så länge. Den ger vi till Axel, det är ju klapp nästan. Ja, det är ju. Julstrumpan. Julstrumpan. Ny mening. Tänk vad trist att vakna en julafton med det här i strumpan. Man har önskat sig ett PS4 och får en raggsocka med hackad lök. Emil, inte den vill effekten. Om jag lägger på. Du lägger alltid på den effekten. Och så fönsterkrasch, så låter det så här. Nej, det här kan vi inte visa. Okej, nästa. Och det här är faktiskt den sista huskuren. Det är också sant alltså, det är sant. Man ska sova sittandes i ett svalt rum. Det är ju varmt nu eftersom du har värmt upp strumpan här. Ja, eftersom vi har ett element överhuvudtaget. Ja, men då skulle man kunna ta det utomhus kanske? Kommer du? Får du med allt? Kan du med? Uff, det är ju typ 10 minus eller någonting. De andra idéerna kan jag ändå fatta, men... Det här känns lite långt. Kör lite ut på här, ut här liksom, i snön. Under granen. Sitta nästa då. Jag ska somna här tänker du. Ja. Jag vet inte om jag ska somna, då vill man ju kunna liksom. Jag tror inte du ska ha sne i nacke för då kan det vara. Då kan du få nackspärr istället. Okej, okay, så jag ska alldeles rak. Ja, du börjar somna, jag filmar lite med så försöker sen så går jag in en stund. Jag brukar. Ja, i och för sig. Det är lite rofyllt ändå. Okej, jag tror han sover nu. Oj! Så dumt. Vad känner du, eller vad hände med kroppen din? Jag var lite tveksam. Du har varit ute hur länge som helst. Ja. Nej, men faktum är att jag känner mig pigg. Jag är pigg, jag är fräsch. Man får ju lite som en så här, du vet att när man badar vinterbad typ, eller tar en kall dusch så kan man liksom vakna upp så här, känner sig klar. Förut var jag lite så här dåsig, igenkrympta ögon och trött och matt så här. Nu är jag mer som en... Ja, nu, nej inte den igen. Emil, nu måste vi avsluta. Tack för att ni kollade på den här videon. Om ni åker på någon sjukdom, förkylning eller liknande, testa då de här huskurorna. Och som sagt, den här lottar vi alltså ut då. Det är tagg. Man gör sin egen lökstrumpa, fotograferar, lägger upp på Instagram, hashtaggar med jag vill inte bli förkyld. Den bästa bilden har chans att vinna. Den här. Tack för att du kollade. Ha det bra och var friska och ta hand om er. Nästa söndag är vi tillbaka och då ska jag försöka ha lite mer energi för idag som sagt har jag ju varit. Lite nere. Du är ju jo, men det har blivit bättre nu när vi... Ja, det har blivit bättre. Ha det bra hänget. Häng med! Ja. Emil, vad sa du nu? Jag tänkte att vi kunde ha lite kul extra material när jag äter en hel citron. Det tycker du hade passat det. Så här äter man sällan citron. Men de precis som apelsin och som clementin och satsumas och allt vad det är. Så kommer de i små käcka klyftor. Ja, man ser liksom nästan aldrig en citron på detta sättet. Har du gjort det för? Nej. Men jag, har någon gjort det för? Min kompis Elinor sa att hon hade gjort det. Och nu tänker jag, om hon kan det, ja då ska inte jag vara sämre. Så tänker du kring allt. Men ta alltihopa då, inte klyftor. Bara mata in hela. Hela? Ett. Vänta. Alla tre. Ja, jag ska bara göra det. Gör den till en boll igen. Ja, men jag tänkte jag kan göra det som nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ett. Två. Tre. Nom nom. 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 Tugga och svälj. Nu Emil. Det här är inget bra extra material. Thank you.
Gött. Vad gör du? Flyger du iväg? Säg tack för idag, vi ses, häng med. Tack. Tack för att ni har tittat idag. Häng med.